Harry Schein, du har stor makt inom filmen. Men jag svär på att du tar icke död med opos gubb, de här gubbarna. De är sega, förstår du? Inte ta död på gubbarna. Jag vill bara slå vakt om TV:s programpolitik. Ja, men jag menar. Nej, det är som en kordorme. 1971 sänds några gamla Åsa-Nisse-filmer på TV. Nej, tala inte. En i sänder. Tala inte i mun, utan tala i öra. Harry anmäler dem till radionämnden. Han tycker inte de lever upp till kraven på god underhållning. Nej, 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 vad gör du, pojke? Nu kör du alldeles bort i tok med oss. Den här filmen är 35 år gammal och redan på den tiden så fanns det ju en enhällig opinion som tyckte att det var en ovanlig smörja. Och då kan jag bara citera Mao Zedong som en gång sa att dynga luktar inte bättre därför att den är gammal. Så undrar man inte sådana där program strider mot paragraf 7 i avtalet, för att det står så där att Sveriges Radio ska skicka god underhållning. Och om de Åsa-Nisse-filmerna är god underhållning, då ska jag gärna vilja veta vad som är dålig underhållning. Har han gjort några riktiga, rejäla misstag, tycker du? Jag har sagt att han anmälde Åsa-Nisse för nämnden. Det var ett brott mot den svenska folksjälen. Men det är det enda gång som jag upplevt att han inte har fattat vad Sverige är för någonting. Halva Sveriges befolkning ser Åsa-Nisse-filmerna när de går på TV. De delar inte Harrys definition av kvalitetsfilm. Harry får mängder av hatbrev. Han kallas socialistsvin och judintrigör. Han som aldrig offentligt talat om sitt judiska ursprung ombeds fara hem till Judén och att tala rent. Måtte ett förenat Tyskland snart marschera igen. Under 70-talet läggs Harry-bråken på hög. Hans fiende blir fler och tonläget skarpare. Jag är så trött, sa han. Jag blir så trött av allt detta hackande och hackande på Harry Schein. Man kan inte öppna munnen utan att de hackar. Ja, men så är det väl inte konstigt. Du sticker ju ut hakan. Du säger ju de mest obekväma saker. Och det är din heder, sa jag. Du är ju rak som ett spjut. Och det spjutet, det sticker då rätt igenom de här människorna. Så det är väl rimligt om de hackar på dig.